Kära vän, är det inte fantastiskt? Är det inte fantastiskt, så säg. Vilken utveckling. Tänk hur det kan bli. Vi hade ingen aning. Ja, som sagt, idag är det onsdag. Ja, elpriser. Krig och kärnkraft. Och ingen kan väl ha missat det här med prisutvecklingen på energi nu, va? Även om det inte varit 17 spänn på dieseln, så var det, varit lite annat ändå. Alltså svårt att missa det där, tror jag i alla fall. Jag är inte säker, men det borde till och med hamnat i radarfånget hos svenska befolkningen. Jag tror det, alltså. Ja, just det. På grund av kriget i Ukraina. Eller pandemin, eller något annat. Den som har ett minne som är större än en guldfisk, alltså, bör nog försöka dra sig till minnes att hur det lät innan man börjar skylla på de här högre elpriserna på herr Vladimir Putin. Alltså, i februari så publicerade man i SVT en artikel där det låter så här: därför kan det vara smart att inte dammsuga de närmsta dagarna. Det är kallt i stora delar av landet och kallare ska det bli de närmaste dagarna. Därför varnar nu Svenska kraftnät för ett ansträngt elnät idag och måndag. Det kommer troligen vara lite lugnare över helgen när elkonsumtionen är lägre. Som konsument kan det därför vara bra att nu försöka hålla nere sin elförbrukning. Översatt till svenska då, från opinionsbildningsprosa då, eller opinionsbildningsmediala termer då. Och nu ska vi få svenskarna att tro att vi har produktionsbrist i Sverige. Och den här 70%-regeln, vad är det egentligen för någonting som råder inom EU? Vi ska komma tillbaka till det där ordentligt idag faktiskt. Ja, regeln innebär att minst 70% av driftsäker kapacitet mellan elområden inom EU ska göras tillgänglig för marknadsaktörer. Detta anges i artikel 16.8 i EUs så kallade elmarknadsförordning. När hela elsystemet via marknaden är riggad för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen, ja, då kunde det ju liksom bara bli på det här sättet i slutändan. Hur skulle det annars kunna bli? Mm. De säljer ju inte billigare, det blir ju sämste producenten, alltså den som har högsta produktionskostnaden, som sätter priser. De andra tjänar ju mer på att låta den vara med på det här då. Och så håller man ner tillgång lite grann också, så man ser till att fylla efterfrågan, och på så vis kan man så att säga ta ut priset så mycket som möjligt. Men som sagt, det kommer vi tillbaka till alltså. Vad EU egentligen är för någonting, eller omskrivet vilka intressen EU är skapat för att stödja, ja, det kommer nog fler människor inse den här närmsta tiden. Det tror vi har sagt någonting om hur det ska gå med det där projektet, det gamla CIA-projektet EU alltså, och vilka som låg bakom det här och så vidare. Det var, ja, var ju familjen Dahl där, och ja, var det någonting med underrättelsetjänstkollektivet där och utrikespolitiken och kalla kriget, ja. Det där som Gorbachev satte stopp för, ja, just det, det gjorde han ju. Och något nytt kom, nej, visst, och så kom det kom oligarker istället, ja, precis. Ja, man skulle faktiskt till och med kunna säga att den senaste tidens tråkigheter beror på att ett fåtal svenskar som gjort allt för att gynna sig själva på bekostnad av alla andra. Undrar vilka det kan handla om. Jag tror det börjar framgå nu någonstans här. Jag blir alldeles tårögd och rörd alltså. Jag blir nästan lite gråtmild så här på piglördags förmiddagen var fortfarande. Inte riktigt, men nästan. Ja, kära ni, det är helt otroligt kan jag säga. Jag tycker att det är i alla fall. Och kan vi kanske vara överens om att samhällskritisk infrastruktur bör skötas av samhället? Kan vi vara överens om det? Och att samhället förmodligen inte ska bestå av någon djup stat som gynnar enskilda vinstmaximeringsintressen, typ så att det blir fascism. För det är ju själva definitionen på fascism alltså.
Det kan ju vara så att det borde vara på ett annat sätt än vad det är idag. Men vi ser inte riktigt den adressen på signalerna från den folkvalda representationen av någon anledning. Kan det vara så att den här, om vi kallar den för djupa staten, faktiskt har insett det och hållit sig med en och annan grindvakt som ser till hela tiden att man utreder lagom mycket helt enkelt för att kunna vidmakthålla systemet och befolkningen i en tro om att det faktiskt är på gång, det håller på att bli bättre. Om vi ska bara betala det här igen eller bara göra det här och bara det här och bara det här och sen blir det bara sämre och sämre. Det är ju konstigt när så att säga utrymmet krymper i det här. Men det handlar om valutafinansiella systemet i grund och botten. Alltså det här haveriet, den här skuldmättnaden. Och det här är ju liksom under transparenta former och samhällets hållbarhet och utveckling som främsta ledstjärna, alltså utveckling för allas bästa. Med samhällskritisk verksamhet avses verksamhetstjänst eller infrastruktur som upprätthåller eller säkerställer samhällsfunktioner som är nödvändiga för samhällets grundläggande behov, värden eller säkerhet. Anser man att det är egennytta som ska vara ledande, alltså att man främst ska tjäna på det själv när det gäller samhällskritisk verksamhet, ja då får man fan mig glatt betala de priser som marknaden sätter och hålla käften stängd helt enkelt. Är det svårt att förstå eller? Nej, det tror jag inte. Jag tror det är ganska enkelt. Det börjar bli lättare faktiskt för folk att förstå att de kanske har varit lite, ja, ut och cykla. Och jag tycker faktiskt att vi gör så. Som så, alltså, vi höjer våra röster nu alltså och talar om för våra medmänniskor vad det är som sker. Så att vi kan få den förändring som vi vill se i vår omvärld. Kära vänner, det är piglördag och det är onsdag alltså. Och då är det som vanligt, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja. Det var ju speciellt som sagt och det håller ju på lite grann det här och vi var ju inne lite grann på det här med skaparna bakom de här EU-projektet där som är så där lyckad alltså. Lite speciellt alltså. Någon blev ju oerhört ledsen när det var Brexit där. Det var den sämsta yrkesverksamma dagen i hans liv alltså. Ja. Det var ju så liksom. Men det här sitter ju lite grann i väggarna alltså. Och nu bär det sig inte bättre än att, den där Allen Dalva. Han hade en son som heter Avery. Det är den enda kardinalen i Vatikanens historia som inte var biskopsvigd. Han hade hand om finanserna av Vatikanbanken, alltså den som Mario Puzo beskrev i Gudfadern-filmen, den här Immobiliare. Oh, just det. Det var där den här Nogara, Bernardino Nogara hette han, höll på också. Vad konstigt. Det har funnits massa grejer i den här. Och påven Franciscus, han instruerar Vatikanens enheter att flytta alla medel till Vatikanbanken senast den 30 september. Påven Franciscus har beordrat att Telia Stolen och anslutna enheter flyttar alla finansiella tillgångar till Institute for Works of Religion, IOR, allmänt känt som Vatikanbanken. Ja, är inte det lite lacho? Så här i tider som dessa. Jag vet inte vad som står för dörren. Ja, vad kan det vara? Vad kan det vara alltså? Ja, och den här lilla bullan då, eller vad vi ska kalla det för, utfärden 23 augusti klargör tolkningen av en paragraf i den nya konstitutionen för romerska kurian, Praedicate Evangelium, som promulgerades i mars alltså. Och ja, verkar det vara något på G eller? Jag vet inte. Det ser nästan ut så i alla fall alltså. Som det att det är något på gång alltså. Ja. Undrar vad det finns. Har inte de ett bibliotek de där förresten också? Det har de va? Och eftersom de har funnits kvar ganska länge så vad ska vi säga? I någon omfattning eller i någon mån i varje fall så verkar det ju som att innehållet i
så att säga, det där biblioteket. Ja, det verkar vara liksom lite viktigt alltså, någonting. Verkar innehålla någonting. Annars hade man ju liksom gjort sig av med det där skiten för länge sedan alltså. Ja, om det inte är då liksom det vanliga, ja, vad ska vi säga, religiösa sammansvärningen som ligger på toppen av allting, alltså, och egentligen underrättelsetjänsterna underordnade de här grejerna. Jo, men bortsett från den lilla, vad ska jag säga, arbetshypotesen som vi, ja, så att säga, den låter vi ligga i lådan där katten skiter liksom, egentligen. Så kan man säga, vi behöver inte utveckla det så mycket mer alltså. Ni ska ha det största av tack. Ni ska ha det absolut största av tack för vad ni gör i det här. Ni ska ha ett jättestort tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett lika stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och ser till att det här blir vad det ska bli. Och ni ska ha tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt, fantastiskt bra att ni hänger på i de här underbloggarna och så att säga, det blir ju lite gnissel och så där. Det måste ju bli det. Det är många som vill att jorden ska se ut på ett visst sätt och det är viktigt för dem. Men det kanske inte förändrar något i det stora hela. Men man får ta lite sådana här grejer med sig då alltså, och ja, så att säga. Man får så att säga gå med budskapet dit det har en chans att få fäste, och det innebär att man får färga om budskapet en smula liksom. Det är ju inte så mycket att göra annat faktiskt. Och ja, fantastiskt bra. Och som sagt, bra att ni sprider den här Free People's Movement-podden alltså till engelsktalande delar. Det är viktigt alltså nu. Och ni märker själva att vi står inför någonting som inte liknar någonting annat som har förekommit tidigare i människans historia. Det här är alltså en stingoperationsbaserad folkbildning. Den största i den mänskliga historien. Den är global alltså. Eftersom det är en global entitet man försöker motverka. Och det gör man alltså samfällt, för det är enda möjligheten att komma åt det här. Och det blir extra tydligt med det här myset, det kan jag säga. Ja, och som sagt, de här små länderna i Skandinavien, de är ju väldigt speciella. Och ja, det är ju liksom lite, ja, lustigt. Och det här med gaspriserna, och ryska Gazprom rusar efter utdelningsbeskedet här alltså. Det där är ju lite lustigt alltså, de säljer till rekordpriser också. Ungefär som bankerna gör rekordvinster till historiskt låga räntenivåer. Ja, men det är inte fantastiskt. Vi kommer tillbaka till det här, vad det beror på faktiskt, och det är lite komiskt måste man ju säga. Den ryska gasjätten Gazprom rusar på Moskvabörsen. Bolaget rapporterade ett rekordresultat för det första halvåret på tisdagen, och styrelsen föreslår en utdelning alltså. Gazprom, ja. Det var konstigt. Mycket märkligt det där. Ja. Som sagt, de har ju låga omkostnader. Ja. På sin produktion alltså. Det har de ju. Men det spelar visst ingen roll. Alltså det är sämsta man på plan som får sätta tempot på spelet. Eller styra prisbildningsmekanismen. För då tjänar ju de andra mer helt enkelt. Det är till och med värt att dra ner lite på produktionstakten för just den sakens skull, så länge de här vinstmaximeringsintressena finns med i ekvationen. Det är också konstigt. Varför missar farman bara det här för? Den som ingen kärnkraft har, han får gå med farman bara. Ja, så blir det. Ja. Som sagt, det är mycket, mycket, mycket speciella tider nu. Och jaha, det är många som går bort alltså just nu. Och det har vi ju sagt skulle komma vid den här tiden. Och vi har till exempel ett nyhetsankare i USA där som 27 år och just har tagit självmord bara veckor innan hon ska gifta sig i det här. Och det är klart, har man suttit
suttit på det där viset som det svenska mediala etablissemanget har gjort och proklamerat de här sakerna man har gjort. Och så visar det sig nu att verkligheten är, precis som Kent Werner beskriver, alltså allt är en konspiration. Man. Mm. Ja, då är det ju som det är alltså. Och då är det ju bra att vara konspirationismens härförare eller konspirationsteorinas grand old man. Alltså, det är ju en mycket fin titel som jag är väldigt tacksam för att ha fått i tv av honom också för säkerhets skull. Ja, fast vem vet alltså om inte Kent var medveten om det här på något vis alltså. Men han kanske har skit under naglarna som han inte ville tvätta offentligt. Han var tvungen att hålla händerna bakom ryggen hela tiden. Inte bara för att hålla fingrarna i kors när han ljuger. Nej. Ja, ja. Udda, udda, udda alltså. Ja. Och bybror är upprörda för höga vattenflöden i Luleälven. Och de har fan blivit galna alltså, på Vattenfall, säger folk alltså. Ja, det är konstigt. Mm. Det här med lägesenergin alltså. I det här läget. Vad sa jag nyss? Jag sa att det kanske till och med mer lönsamt att dra ner på produktionen eftersom priserna går upp så in i helvete. Ja, man vet ju inte alltså. Det är ju för jävla konstigt alltså. Ja, som sagt, vi, ja, det blir lite lustigt alltså. Och det här med Norrland, vi har till Indien och så vidare. Och där ligger väl det här Robertsfors har jag för mig, va? Och från Robertsfors härstammar väl då den amerikanska energiministern Jennifer Granholm. Hon är ju liksom lite som hon är den där alltså, med sina delaktigheter i tillverkningen av batterier till bussar alltså och sådana här saker. Det verkar liksom sitta på minst två stolar. Mm. Nu har de inte så brett arslöv så vitt jag har tolkat saken utan att särskådat den där frågan så mycket eller ingående. Så, ja. Men ett arsle verkar hon ju vara. Alltså, det tror du inte förelägga något som helst tvivel om. Och släkten är ju värst alltså. Och i hennes fall då så Maud Olofssons, alltså Nuon Maud, ja, hennes kar då, ja, Rolf, ja, de är ju släkt alltså. Konstigt att det kan bli så. Bara så där apropå ingenting alltså. Och ja, kan det vara planerat det här tror jag. Den här Nuon-affären och så vidare. Mm. Hur blir det med geofencingen egentligen? Mm. Redan på början på 2000-talet gick det att köpa avlyssning då på telefonnummer. Kunde man köpa veckovis. Mm. Inspelningar. Ja, det var ju konstigt alltså. Mm. Man vet ju inte. Det är alldeles märkligt alltså. Jaha, och den amerikanska centralbankens ordförande Jerome Powell utfärdade en dyster varning i fredags. Man kommer använda sina verktyg för att tackla inflationen, den högsta nivån på 40 år då, minst. Och ja, de kommer fortsätta att stiga, skriver Global Times då. Och ja, hur är det här egentligen? Vad handlar det här om? Mm. Ja, de har ju inget val alltså, de här lirarna på centralbanken och så vidare. De är ju inmålade i hörnet. De blir offer för, de måste upprätthålla systemförtroendet eller vad man ska säga då. För annars kommer det ju fram liksom att de har ju kört en blåsning hela vägen. Det går ju inte hem alltså. Det kommer inte folk uppskatta det minsta alltså. Nej, nej. Då blir det uppenbart alltså på en gång. Och det håller inte liksom för. Och det gäller ju att göra den här sekvenslängderna kortare nu i de här skedena. Det är ju det hela folkbildningsprojektet har handlat om, att göra det så kort så folk kan uppfatta att hur saker hänger ihop alltså över tid parallellt. Så det gäller att krympa det här samtidigt, alltså göra det överskådligt helt enkelt. Alltså samtidigt som människor måste lägga sig vinn om eller vinnlägga sig om att så att säga få ett vidare perspektiv eller fågelperspektiv på tillvaron då, eller situationen i verkligheten och sådär.
så måste man ju då, när man håller på med de här pedagogiska grejerna, så måste man ju så att säga göra sammanföringar eller kopplingar då av de här korstabuleringarna för att förklara hur det här egentligen sitter samman. Alltså hur de här olika utvecklingarna ur olika perspektiv faktiskt interagerar med varann. Och det här sker alltså planeringsmässigt. Och det är klart att det är lätt då i ett klimat där informationsrörligheten är starkt begränsad. Det är inte obetydligt svårare när informationsrörligheten blir oändligt mycket större på horisontalplanet. Då ökar ju också så att säga perspektivvidden omgående. Och sen har ju folk då, ja så att säga, en obehaglig vana att fortsätta att leva som de gjorde innan internet i stort sett, alltså när det gäller informationsinhämtningen. De drar inte nyttan av det här, utan de väljer liksom, nej, det blir inte jag med om, liksom, det skiter väl jag i, spelar ingen roll. Det är bara det att verkligheten skiter inte de människorna heller. De åker med på det här så det bara dammar, antingen de vill eller inte nu. Och det kan ju bli lite bryskt då för många, och en del förstår ju då att man har så att säga satsat på vad man kan kalla för en galen häst, eller fel häst i vart fall. I princip galen alltså. Det här blir ostyrigt nog så in i helvete alltså. Nu tappar man kontrollen över, ja, så att säga, utvecklingen och blir ett offer för den istället. Och lustigt nog så i de här gasfrågorna då så har ju, gick ju Gazprom med enorm vinst här, den största någonsin, och ja, det betyder också så här att istället för att vara beroende av Ryssland för gas alltså, så blir Europa nu beroende av Peking istället för sin energi, som fortfarande bara är rysk gas, bara att den här gången är den importerad från Kina, vilket utgör ett hån då mot USAs geopolitiska ambitioner och de här idéerna om då att försvara en liberal internationell ordning med en egen energiexport. Alltså de borde köpa amerikansk gas, så sa ju då Donald Trump. Det var ju alldeles för dyrt. Ja, men nu får de köpa kinesisk gas ännu dyrare. Ja. Ja, men vad bra liksom. Än värre då. Medan Europa skulle kunna köpa rysk LNG då, liquid natural gas, alltså för priset X då, så måste den istället betala 2X, 3X eller mer då, bara för att kunna signalera till världen att det kommer inte finansiera Vladimir Putins regim, när man i verkligheten betalar extra till både Xi och Putin, som tar ut ett premiumpris tack vare den totala marknadsbristen. Ja, det är inte fantastiskt det här. Ja. Och då lägger man ner kärnkraften samtidigt. Men det är inte riggat det här på något vis alltså. Det är det inte. Det är ju inte det, nej. Precis. Och roligt nog då, utan att uttryckligen ange det här, då så antyder alltså Financial Times att Europa köper rysk LNG via Kina. Om Ryssland slutar med att exportera gas till Kina som ett sätt att straffa Europa, ja, kommer Kina ha en större kapacitet att sälja sin överskottsgas till spotmarknaden, vilket indirekt hjälper Europa. Ja, varför säger man inte bara uppenbara här nu då att Kina hjälper Ryssland att ta sig igenom sanktioner, eftersom båda länderna blir väldigt rika i processen. Alltså. Och för då är Financial Times eget omdöme, trots allt är tidningen en kanal från nyliberala sinnessjukdomarna eller tänkandet då, som krävde ett fullständigt embargo mot rysk energi. Ett embargo som även Wall Street Journal nu medger har slagit tillbaka spektakulärt. Och här skulle ju ifrågasätta allt de har sagt, och det skulle inte vara så lyckat kanske. Och ja, bortsett från Financial Times brister så har tidningen rätt i att ju längre den här typen av kringgående av ryska sanktioner från ett hycklande Europa som signalerar sin dygd så högt att när motståndaren i Ryssland, om man inte vågar säga ett pip när det är Kina, fortsätter, desto större blir Kinas inflytande på Europa. Ja. Ja, men tänk alltså hur fel det här kunde bli alltså. Ja, vad handlar det om? Det handlar om moderna kriget. Vad handlar det moderna kriget om då? Jag har sagt det miljoner gånger nu alltså. Informationshantering. Kom igen nu. Det handlar om plattformarna. Det handlar om internet. Det handlar om media.
Men det fattar man inte från de koordinerande krafter som motverkar den djupa staten. Det begrep man aldrig. Ja, eller hur? Mm. Ja, ja. Bolaget Gazprom, som under det första halvåret redovisar en vinst på motsvarande 440 miljarder kronor, hävdar att åtgärden är nödvändig för att en kompressor som används nu ska hinna undergå service och underhåll. Och nu fruktar flera länder att uppehållet kan bli längre som en vedergällning för införda sanktioner. Jämfört med ett år sedan har priset på gas ökat med 400%. Och då, kära vänner, då, vad händer då? Då måste man alltså serva den här gasledningen, Nord Stream 1. Och det är klart att då blir ju en del länder, ja, så att säga, de blir lite skitnödiga då alltså. Och tycker att det här är ju liksom, ja, det innebär att det kommer inte kunna leverera någon gas under 3 dygn nu från idag till på lördag då. Och uppgifterna stämmer då enligt vad statliga nyhetsbyrån TASS säger. Och då är det klart att, ja, nu fruktar alltså flera länder i Europa att uppehållet kan bli längre alltså. Som en vedergällning för införda sanktioner. Tänk alltså, det är ju som upplagt för det helt enkelt. Ja. Och nu får ju Europa bestämma sig. Nu får de mucka gräl med Kina i så fall alltså. Mm. Eller vända sig till USA kanske. Ja, men de har inte så mycket produktion längre. Konstigt det där. Verkar som de som försvarar och verkar för den djupa staten på något vis har hamnat mellan skål och vägg nu alltså. Eller hammaren och städet kanske. Mm. Det verkar lite så, va? Jag tycker det. Trist det där. Trist historia skulle man kunna säga. Som sagt, människor måste kunna få en egen överblick och då kan inte varken ställtid eller processtid vara för långa. Så det måste liksom hända nu i princip. Alltså kan vara lite, någon timme emellan sådär, men inte så mycket mer alltså. Eller som någon skrev i ett meddelande där, att det smäller mer på DIs första sida än vad det gör om Star... Eller, Vladimir Putins Stalin-orglar. Ja, det kan vara så alltså. Ja, snart begriper även Ullareds svensken, eller säger herr Bergqvist. Ja, det är ju en fråga alltså. Det är ju verkligen det som är frågan. Hur får vi dem att engagera sig? Hur får vi med oss dem? Ja, vi måste ju gå till dem, för till oss kommer de inte. Så är det ju. Och då får man väl tumma lite på det här lite grann. Så man får liksom få lite intresse. Det handlar ju om det, alltså väcka intresse hela tiden. Skapa fler frågor. En undran med hur det här kommer sig egentligen. Vad är det här för någonting? Och det går inte att äta en elefant på en tugga. Det gör ju inte det. Och vi måste bredda hela tiden. Det är vår uppgift i det här folkbildningsprojektet. Ja, det är lite sådär udda tider kan man säga när den här typen av information kommer i den strida ström som det faktiskt gör nu. Och ja, som sagt, kineserna säljer gasen till Europa. Som de köper av Ryssland, som är utsatta för sanktioner. Och båda tar extra betalt alltså. Ja, det är ju liksom som sagt. Jaha, och folk glömmer så fort. Ja, det är ju så. Och vi kan väl konstatera här att när man från svensk sida i Dagens Industri så skriver att Google har slarvat med svensk skatt igen, då vet man ju inte vad man ska säga. Alltså Googles svenska bolag har fått en anmärkning i en oren revisionsberättelse alltså. Mm. Och i den här artikeln då i Dagens Industri så kan man väl blygt säga att det känns lite töntigt att vara svensk i det här läget, minst sagt alltså. Och vi kan ju kallt konstatera att Google kan ju göra vad fan de vill alltså, utan att det svenska samhället kan göra ett enda sketnåge åt den saken alltså.
Det är ju liksom, vad ska de göra då? Ja, men då kan väl ni slippa allt som har med Google att göra då, kan vi Google säga då. Vadå inte betala skatten i tid? Dra åt helvete, var glad att vi betalar något alls. Och då håller man sig så här, vad ska man säga, revisorer och styrelseproffs höjer på ögonbrynen. Google Sweden ABs revisor Stefan Andersson skriver i sin revisionsberättelse att Google vid ett flertal tillfällen under räkenskapsåret inte har betalat avdragen källskatt, debiterad skatt eller arbetsgivaravgifter i rätt tid, något som telekomnyheterna var först med att rapportera. Enligt personer som DI pratar med är det en hederssak att ha en ren revisionsberättelse. Ja, man kan väl säga att Investor har väl bara rena revisionsberättelser, det har Ericsson också. Men de gör väl en del annat så vitt jag förstår. Det är väl inte så att amerikanska justitiedepartementet hamnar i det här och de blir stämda för folkrättsbrott och fan hans mormor. Men om man inte betalat de här katterna, nej, pilutta. Men det är ju bara... Vad fan tror de liksom? Det skitigaste av alla skitiga system på planeten. Sen, ja, säkert 1000 år, men i alla fall sedan Axel Oxenstiernas dagar på mer eller mindre öppet. Jaha. Och när man genomskådar det, och dessutom när man sitter i den typen av situation som Google sitter. Nej, då stänger vi av elen. Ja, men gör det, får vi se hur länge ni klarar er utan internet och idioter. Mm. Det är bara så. Vad betalar Google licensavgifter någonstans? Till vem? Ja. Tänka sig. Det här är ju konstigt. Ja. Det är ju en hederssak liksom. Ja. Enskild vinstmaximering är en hederssak också i ett bolag. Är det svårt att fatta det här? Och kan man skita i lagar och regler? Ja. Vad ska man göra? Vad ska en stackars flicka göra liksom? Jaha. Ja, ja. Ja, Dag Brännström, rådgivare och styrelseproffs, tidigare generalsekreterare i revisionsbranschen. Branschens organisation, föreningen auktoriserade revisorer, FAR alltså. Det är ännu mer anmärkningsvärt alltså. Och man fick en anmärkning då 2017 också. Oj, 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 oj. Det är inte bra för ett bolags image alltså, men... Jävla tönt alltså. Och det visar att man har brister i den interna kontrollen. Det är ytterst en styrelses uppgift att se till att skatter och avgifter betalas i tid. Därför måste det här vara en stående punkt på dagordningen. Jag vet inte om det här är en riktig jävla byfån eller vad det handlar om. Han ser liksom inte, och någon djupa staten finns inte alls. Alltså, man undrar ju någonstans, alltså, hur illa kan det vara ställt när det är så här? Varför? Ja, givetvis är det här folkbildning alltså, som en irriterande låg nivå alltså. Det var klänsamt om man slapp det där helt enkelt. Men nej då, så är det inte alltså. Och ja, jag sätter en ära i att hålla på med det här. Ja, visst alltså, det är tufft att betala skatt eller? Ja, förseningarna har att göra med administrativa processer som spänner över Googles verksamhet i flera andra länder, vilka inte alltid ligger helt i fas med Skatteverkets. Det är någonting vi tittar på nu, uppger kommunikationschefen Joakim Larsson. Jag kan väl tillägga, det var nog rätt lakoniskt helt enkelt. Lite avmätt skulle man kunna säga. Ja, vi fattar vad som händer, men ja, vi spelar inte med i det där tramsiga spelet helt enkelt. Vi vet vad som gäller nu och vad som står på spel. Ja, det är, ja, som sagt, det den djupa statens byråkratiska saneringspaladiner förstår nu alltså att de har svalt ett bete och de kan inte göra någonting åt saken alltså. Mm, det är ju så. Oberoende utredningar. Mm. De här utredarna som utreder och till och med ibland kommer fram till att det måste bli någon form av påföljd. Ja. Mm. Vad var det egentligen för likhet mellan Inga-Britt Ahlenius och den framlidne här Mikhail Gorbachev? Mm. Det är ju som det är liksom. Mm.
Och man hade då den här, det var chef över den här, eller bestämde i den här djupa staten. Skulle man ta in så där jävla mycket folk som ens hade tillstymmelse till en hypotetisk möjlighet att ställa till någonting? Nej. Och ju längre tiden går, desto värre blir det. Och det ruttnar alltså uppifrån. Häpnadsväckande nog alltså. Vem kunde ana? Ja, till och med fackföreningarna i Umeå har kommit på att de är nog rätt så... Ja, det har varit vegångsockupation länge alltså. Det har nämligen aldrig varit något annat. Helt enkelt. Ja. Och jo, det har funnits mycket genom åren. Och ja. 2011 så var jag i farten om att beskriva det här på ett sätt som man undrar om jag var dum i huvudet nästan alltså. Ja. Det får man nästan säga i dagens läge. Alltså det... Ja, jag drog det här bakåt liksom och tänkte det här kommer ju i alla fall väcka genomslag eller genklang. Ja, det gjorde det väl, men ja, min marknadskunskap i så att säga opinionsbildningssegmentet var väl kanske något för välvillig helt enkelt, alltså inställd. Alltså, tillskrev nog mottagarsidan lite större förmågor än vad som visade sig vara fallet. Alltså det är klart att man kan ju också se det som att jag fick klart för mig att, så att säga, min pedagogiska framtoning måste rimligtvis lämna en del i övrigt att önska. Det måste jag ju säga. Det fick jag ju lära mig ganska fort alltså. Och det här är ju ändå bara 11 år sedan då. Så, och ännu längre 10 år tidigare, då kan man säga så här, då var det en ren katastrof alltså. Mm. Jo. Och ja, Ringhals 4 tas ur drift under hösten. Är det någon som har svårt att liksom förstå vad det är som händer i det här nu egentligen? Är det egentligen någon som inte kan greppa liksom att det här handlar om folkbildning och måste då kilowattimmen kosta 500 000 så kommer de göra det till folk väljer att tänka efter det bara. Så det finns inget annat sätt, det finns inget gratis i det här alltså. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om att samhället ska utvecklas. Och bara genom att individen utvecklas så kan samhället utvecklas. Det är bara så. Och vi har inget annat val helt enkelt. De som tror något annat, att det kommer liksom inflygande lösningar hit och dit. Ja, de har liksom missförstått det här. För då är vi tillbaka på ruta ett på en sekund bara. Om en tillräckligt stor mängd människor är helt oförstående till vad som sker. De tycker bara att det blir krångligt och oroligt. Mm. Så är det ju. Jaha. Och man måste nog faktiskt använda lite sunt jävla förnuft alltså. Ja. Eller ta smällen och gnäll sinsemellan på det sätt du har blivit hänvisad till i media. Så det funkar säkert jättebra. Ja, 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 ja. Ja. Mm, Ringhals 4 skulle starta sen efter sommaren, men nu har kärnkraftreaktorn gått sönder. Ja, det har den säkert gjort. Jättemycket. Och det är mycket olyckligt att Ringhals 4 kommer så stilla under längre tid än planerat, säger Ringhals vd Björn Lind i ett pressmeddelande. Det är mycket olyckligt, ja, mycket, mycket olyckligt kanske till och med. Ja, och den här ställdes av i mitten av augusti för årligt underhåll och bränslebyte i samband med ett obligatoriskt test när verket skulle startas upp igen efter avställningen. Och då skadades tryckbehållaren tydligen då. Och ja, vi kommer göra vårt yttersta för att återställa anläggningen så att elproduktionen kan återstarta, säger den här vdn då lite förnumstigt. Mm. Ja. Det är, de här skadorna upptäcktes på måndagen alltså, och ja, det ska inte utgöra någon säkerhetsrisk alltså. Ja. Och ja, de tillsammans med Ringhals 3 då, så har de en produktionskapacitet på 12% av Sveriges elproduktion alltså. Och ja,
När båda kärnkraftverken är igång kan de tillsammans driva 3 städer och Göteborgs storlek, fortsätter hon alltså. Ja, enligt henne väntar kärnkraften vara i drift den 30 november. Jaha, det tog lite tid alltså. Och ja, vi har meddelat marknaden, jaha. Och det blir en markant prispåverkan, så säger Christian Holtz som är elmarknadsanalyser vid konsultbolaget Merlin & Mettis. Ja, det kommer ge en markant elprispåverkan alltså. Det ena är att kraftproduktionen i södra Sverige minskar och det innebär att det kommer att priskoppla kraftigare mot kontinenten. Man kan tycka att det är redan höga priser i södra Sverige, men de är 2-3 gånger så höga i Tyskland, Holland och Frankrike till exempel. Ja, men då så, då är det ju billigt ju. Och som sagt, om det så ska bli 1000 spänn kilowattimmen, så tro mig, då blir det det alltså. Det handlar bara om när människor väljer att tänka efter i det här. Ja, en annan påverkande konsekvens av stoppet är ju att överföringskapaciteten från norra till södra Sverige kommer att minska, förutspår Christian Holtz. Alltså, det beror på att det uppstår en rad tekniska komplikationer när produktionen i Ringhals minskar. Vi har sett redan då man lade ner Ringhals 1 och 2 att överföringskapaciteten har minskat, men nu utan Ringhals 4 med i produktionen så blir konsekvensen ännu värre. Sånt där är det viktigt att man funderar, vad är det han säger egentligen alltså i det här? Vad är det för någonting alltså? Men det kan man säga också sådär, men det, överföringskapaciteten, ja, det är ju vad det är. Alltså, man ska nog egentligen hålla sig på produktionssidan, så här, vad producerar vi och varför? Och vad är det de här 70% för jävla skit liksom? Ja, det där är ju konstigt. Faktiskt, ja, faktiskt, det är mycket, mycket, mycket speciellt. Jaha, och i USA, det amerikanska valet som ska slå in här då, med valfuskhistorier. Och vi konstaterar nu att man har lagt ett litet förbud på det här med att statstjänstemännen är politiskt aktiva och såna här grejer alltså. För det verkar färga av sig jävligt mycket och det blir ju svårt då att hålla rågångarna klara mellan den lagstiftande, dömande och verkställande makten i den här maktdelningsprincipen. Nej, det går inte. Men hur var det med makarna Orr där de satt och åkte någonstans till Tjeckien tillsammans med någon lirare från FBI, han som fixade till den här huset sen på Mar-a-Lago där. Konstigt det där. Alltså, var inte han Bruce Orr, var inte han liksom någonstans i förvaltningen då, typ justitiedepartementet sådär kanske, eller sådär, lite grann eller så. Och frun där, Nelly, hon var en sån här DNC-kärring va? Hon jobbade åt någon firma och var den Fusion GPS, var den här Stil va? Stildossierna. Just det, gjorde hon, ja. Ja, just det, så. Det är inte dugg kopplat. Nu är det så jävla dumt som man tror inte det är möjligt ens alltså. Nelly Orr liksom, jaha. Gift med Bruce Orr. Ja. Drar till Tjeckien 2016 tillsammans med snubben som nu har slutat på FBI och till och med blivit tackade för Donald Trump att de faktiskt försöker ställa sig upp åtminstone. Ja, det där FBI. Eller som vi brukar säga, vad ska vi med dem där till egentligen? Ju mer det kommer fram desto värre brukar det ju vara liksom. Jag vet inte. Konstigt. Konstigt, konstigt faktiskt. Ja. Och ja, det händer ingenting, ja. Nej. Och Åsa-Nisse tycker att man kommer att ta bort mycket pengar från folk, vilket inte skett på mycket lång tid. Alltså det sker i en miljö där svenska hushåll har ackumulerat mer skuld än någonsin och där en relativt stor andel ligger med rörlig ränta, säger han dessutom då. Det här är ju riktigt konstigt, är det inte det? Ja. Det kommer på en gång här alltså. Så där bara. Hur var det med, var det ingen avskrivning där också? Danske Bank va? Hade massa sån här konstiga, ohemult betalt tyckte de hade fått. Hur är det där med bankernas balansräkningar? Vad består de av egentligen? Alltså räntebelastade skulder med löptid. Ja. Och ett nominellt belopp alltså.
räntenivå och sådär. Alltså. Mm. Ja. Och det här valet i USA, det verkar, allt det här verkar ju hänga ihop på något vis alltså. Nu. Mm. Och det kanske beror på att Donald Trump sa sådär att drain the swamp. Det verkar inte vara så populärt. Och The Swamp, de tyckte ju gärna att de ville ha en bra förklaring till varför ekonomin kukade ur totalt. Alltså. Mm. Det tyckte de, ja. Mm. Men det verkar skita sig duktiga tag, alltså. Ja. Och det verkar som att man måste faktiskt sätta spaden tillräckligt djupt för att gräva ur det här, alltså. Korruptionen. Och det kan ju vara så att läkemedelsindustrin faktiskt är ett av de värre träsken i det här. Mm. De måste bort alltså. De måste bort alltså. Mm. Det verkar då vara den enda vägen. Ja, så där. Och det här med avcertifieringen, hur är det där egentligen? Och om nu... den här avcertifieringen av elektorer där alltså. Och så blir det, räknar man om då? Eller behöver man kanske inte göra det? Kanske räcker med att ta upp de som de facto har valfuskat. Och sen är det bara att räkna ihop vad det vart då. Och där kan vi börja där. Ja. Kan det vara så man har tänkt också? Och som sagt, det är ett... Sting-operationsbaserat folkbildningsprojekt och den amerikanska militären finns som yttersta garant för att det här går den väg det ska. Och i vårt fall, som vi i varje fall, som vi tolkar det, så vill Donald Trump, faktiskt som vi vill, att det här ska då ta vägen genom den dömande makten inom maktdelningsprincipen här, den amerikanska. Mm. Här i Sverige har vi lite annat läge alltså. Vi har varken, ja, vi har ju inget rättssystem värt namnet för att hantera det här. Och det blir ju lite grann också frågan. De har ju den amerikanska konstitutionens som grund eller till grund för vad de gör. Och där kan man ju säga att det finns ju... det är ju en helt annan fråga än vad vi har i det här. Och ja... som sagt, håller konstitutionen eller inte där? Och det verkar väl ganska tydligt nu att den kommer att hålla och det här är på väg att ta den väg det ska ta, helt enkelt. Det verkar ju rätt tydligt nu, om man så säger. Och ja, det här konstiga alltså. Varför är våra politiker så in i helvete flarniga alltså? Gråa. Helt okarismatiska. Det är ju märkligt alltså. Det finns liksom inget själsligt moraliskt go i de här människorna. De är helt urvattnade. Och ändå så är det sådär. Och sen är de inblandade i all skit som går. Ja, tänk vilka jävla tillfälligheter. Det kan inte vara planerat alltså. Det kan inte vara det. Nej, nej. De är ju liksom, ja, mycket speciellt alltså. Mm. Ja, och som sagt, hushållen kan få elräkningar på upp till 40 000 kronor i månaden i vinter och den genomsnittliga villaägaren bör avsätta 50 000 kronor i buffert. Kan man inte, det är en god idé att kontakta sin bank redan nu, skriver Varberg Energi ett nyhetsbrev till sina kunder. Och om man har ett rörligt avtal och priserna drar iväg kan det bli dramatiskt för många. Och ser man då det här svart på vitt så hoppas jag att man reagerar, säger energibolagets vd Björn Sjöström. Och vad ska man säga om den då? Det verkar ju konstigt alltså. Mm. Och så blir det så här otur liksom. De stänger av den här Nord Stream alltså, och då blir ju Skåne konkurrensutsatt. Mm. För europeiska energimarknaden. Samtidigt alltså som Barsebäck stänger ner och gör det hela ännu värre. Det kommer helt otroligt, va? Vilken timing. Ja, men det är inte planerat. Det är inte det. Det är inte för att få trögtänkta människor att börja tänka efter. Eller rättare sagt, motsträviga människor måste börja
betrakta sig själva, sina egna känslogrundande värderingar. Vad är viktigt i tillvaron? Ja, om det så ska behöva gå till att de, alltså säga, primitiva behoven, alltså äta, skita, sova, om varm plats och det här grejer. Ja, om det skulle behöva gå dit, så kommer det att gå dit. Det finns inget annat. Och det är därför jag hela tiden håller på och tjatar om det här. Alltså, vi måste ta ett steg nu. Det här steget är det vi håller på att ta, alltså. Och gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli då intellektuellt, emotionellt orienterad. Alltså, vi måste tänka, varför känner jag som jag känner? Det är det, alltså. Reflektera över vårt emotionella tillstånd. Vad beror det på? Vilka värderingar ligger egentligen till grund för mina känslor i det här? Mitt ställningstagande. Det är viktigt nu, alltså. Och just den här biten, det här sista jag säger nu, det är naturligtvis inte det man ska börja med när man börjar tilltala folk, utan man får ta det den vägen det går. Och vi har ju kommit fram till att det verkar ju vara som att det bästa bettet i sparken, så att säga, vad gör ondast, det är uppenbarligen inte huvudet, det är lite Sven Duva-varning här, alltså, utan det är plånboken, alltså. Ja, ja. Det är där det svider, alltså. Mm. Folk älskar ju pengar mer än vad de älskar sina barn, till exempel. Mm. De kan ju tänka sig och liksom göra någonting för barnen. Offra sig själva. Nej. Så långt har det gått, alltså. Och det är ju en styggelse som man nu ska se för mänsklighetens fortlevnad. Så är inte särskilt lyckad, om man säger så. Det är inte lyckad alls. Faktiskt. Jaha, och som sagt, justitiedepartementet slår ner på anställdas politiska engagemang inför mellanårsvalet här då. Och justitiedepartementet avslöjar på tisdag nya restriktioner som förhindrar politiska utnämnda icke-karriärer från att delta i några partipolitiska evenemang. Alltså, det får inte bli som Nelly och Bruce Ordor, för det där blir ju katastrof, alltså. Tillkännagivandet kommer bara några månader före mellanårsvalet 22 och mitt under granskningen av en avdelning efter FBI:s husrannsakan av tidigare president Donald Trumps hem i Florida. Och ja, det där är ju som det är nu. Och det är liksom inte mycket att be för. Det var väl kanske inte så där jättefrivilligt, men så är det i alla fall. Ja. Och som sagt, ja, och nu vet jag i alla fall svaret på det här hemska med att Kina säljer då rysk gas i Europa aggressivt, alltså. Och ja, det är som sagt en trist historia där att sitta där man sitter för EU och den djupa staten nu. Det går så där, alltså. Verkligen så där. Och mer lär ju komma, eller mer kommer, och det här är väl så att säga lite grann början, alltså. Och ja, EU-kommissionen och nationella politiker skyller energikrisen på sanktionerna mot Ryssland eller på priser på gas från ryska intriger, alltså. Ingenting är sant, alltså, av det här. Och vi ska ta en bit om det här, och egentligen så är det enklare att ta det här och beakta utbudssidan bara och tänka sig så här, va? Men det kostar si och så mycket att få fram energin, alltså. Mm. Och sen säljs den då på en energimarknad, och som sagt, den här energikrisen är främst gjord av EU då. De astronomiska priserna är helt enkelt den perversa effekten av år av prismanipulation som inte tog hänsyn till den här gasen. Men det blir ju lite sådär, det här är om man ser det, så att säga, ur ett marknadsperspektiv också. För att visa då att det här med marknadsmekanismer, det är ju också en jävla kalanka-modell, alltså, i det här. Och sen kommer ju då valutamarknaden ovanpå det här då. Då så kan man prismanipulera då valutamarknaden då. Det har ju till och med då HSBC åkt fast för de här grejerna, eller Morgan Stanley också. Så det är ju liksom inte så mycket att diskutera om egentligen, men i alla fall då, för sakens skull, alltså.
Europeiska unionen, EU alltså, gör el dyr genom att låtsas att det finns marknadskrafter och att priset motsvarar ett utbud och efterfrågeförhållande alltså. Genom att bestämma elpriset via en börs manipulerar ett fåtal energibolag allas pris. Det finns ingen fri marknad utan självbetjäning. Alltså det där. Den främsta boven i EUs marginalprissystem för el, i det systemet är det priset på den dyraste produktionsmetoden som avgör priset på all el. Priset är ett kortsiktigt pris, men på grund av systemet är energiproducenternas inte benägna sträva efter långsiktiga priser, utan de hakar ju bara på det här. Ursäkten för Europeiska unionen och subventionerade experter är att marknaden fungerar och allt är en fråga om utbud och efterfrågan. Är det här rätt då? Nej, det är det inte. Teorin lyder så här: om producenten A är effektiv och producerar för 10 euro och producenten B producerar ineffektivt eller med fossila bränslen för 50 euro, så kommer båda sälja sin el för mer än 50 euro. För A har ingen anledning att sälja billigare än Bs minimipris, för det finns ingen konkurrens alltså. Är det här, det har aldrig funnits heller. Är det här lämpligt överhuvudtaget nu? Jag vet att det är en högst retorisk fråga, men jag ställer den ändå alltså, för det är verkligen viktigt att folk tänker efter nu här. Det är alltså den sämsta och dyraste produktionsformen som blir normsättande. Det blir det normala. Mm. De andra tjänar ju mer på det här, att det är så. De får extra betalt helt enkelt. Mm. De behöver 50 eller 60 för att gå runt. Ja. Och de andra, det kostar bara 10 för dem att göra det. De tjänar ju rätt mycket på det här. Kan det vara därför Gazprom har rätt stor vinst? Kanske. Mm. Är det dags att visa det här nu? Tänk att den där ringhalsen gick sönder. Ja. Ringhals. Stackel. Jaha. Ja. Så kan man tänka också faktiskt. Jaha. Den teorin stämmer bara om efterfrågan överstiger A's hela produktion, om inte B går i konkurs alltså. Med en lägre efterfrågan ligger priset någonstans över 10 euro och därför absolut inte 50. Obs, det här är ett viktigt faktum. Varför? Eftersom EU inte vill att producenter av förnybar energi ska gå i konkurs alltså. Då sökte unionen en metod för att skydda de ineffektiva kraftproducenterna. Ja. Och det här är ju helt givet alltså. Och om efterfrågan är större än producent A's produktion kan priset vara större än 50 euro. Men priser högre än 50 euro behöver inte innebära det. Producent A kan leverera perfekt lönsamt till sina kunder över 10 euro. Detta fanns även på energimarknaden innan införandet av marginalprissystemet och kallas för självförsörjning. Tyvärr gjorde unionen något åt detta genom att låta all elförsäljning gå via den börsen. Alltså. Och den här börsen är till exempel Nordpol då, som är en av de större av de här. Det finns flera regionala sådana. Och priset är därför högre än 50 euro eftersom producent B aldrig kommer att sälja under självkostnadspris alltså. Med andra ord är marknadspriset eller kursen priset för den dyraste producenten som behövs för att möta efterfrågarna. Ekonomiskt mycket logiskt, men på en normal fri marknad så finns det undantag från det här då. Producenter som A ingår långtidskontrakt för att säkerställa köp. Läsare ska inte bara tänka på BASF då, alltså BASF, IG Farben BASF alltså, som slöt avtal med leverantörer och till och med deltog i producenter. Konsumenten faller även under långtidsavtal med fasta pris för perioder om ett eller flera, och man köper den här jävla elen på termin alltså då. Och genom att göra de här priserna nästan omöjliga på lång sikt pressade EU upp det genomsnittliga priset. Det är logiskt eftersom priset på börsen då avgör priset. Det är alltså handeln med de här terminerna som är. Verkar det vettigt eller? Och i slutändan får ju det konsumenterna betala för det här. Det verkar ju konstigt. Mm. Jättekonstigt helt enkelt. Ja, och som nu då
Det är alltså, det är logiskt eftersom pris på börsen avgör priser då. Och som nu om i och med nedläggningarna av kärnkraft som producerar billig el och den dyrare gasen som de andra effektiva anläggningarna körde på, stiger kursen på börsen, alltså elbörsen. Är det här verkligen lagen om tillgång och efterfrågan? Är det det? Nej, det är det inte. Det är ju rena jävla lekstugan och ingenting annat. Det är ju idiotiskt. Helt enkelt. Men till så höga gaspriser tillhör dessa gaseldade kraftverk inte längre kategorin effektiva producenter. Resultatet blir då att de orsakar högre priser på elbörsen. Mm. Ja, det är ju konstigt att de här bolagen som har alltså en dyrare produktionskostnad ändå hänger i alltså. Mm. Men det finns en sån överefterfrågan då tydligen på marknaden. Och vad ska vi i början här? Det där med dammsugningen, det fanns en produktionsbristfråga va? Jag sa jaha. Ja, förra morgon har det inte varit det, men nej. Och detta utbyte maximerar fördelarna för en ineffektiva producenter. Vilka var de här ineffektiva kraftproducenterna? Tidigare var de här energiproducenterna baserade på vind och sol. Det går trots allt sällan med full last eller vid 100% produktion. Vind och sol är opålitliga. Vindkraftverk uppnår en otroligt eller väldigt låg verkningsgrad. Alltså. När det gäller solpaneler så ska man inte tänka på solpanelerna på familjens tak utan tänka på solcellsparker med kvadratkilometer solpaneler då, sådär. Och ja, det är ju som det är alltså nu det här. Det är rena nyset alltså. Och ja, man får nog konstatera det att den här cirkusen kommer nog med stor sannolikhet utmynna i att de flesta människor tycker att det här är en samhällsangelägenhet och det kan inte vara rimligt då att människor, individer ska belastas av det här på det här sättet. För samhället består av individer alltså i det här. Mm. Och det här är alltså inte politiserat till någon särskilt obetydlig omfattning. Det är högpolitiserat, kanske det mest politiserade skiten överhuvudtaget alltså. Ja, utan energi alltså så är det ju liksom som det är i samhället. Det är bara så. Hela marginalprissystemet är det tvingande skälet till att kärnkraftverken måste försvinna alltså. Inte bara för den gröna vänstern utan för hela branschen alltså, som gör enorma vinster tack vare Europeiska unionen. Om kärnkraften skulle öka utbudet skulle det ske på bekostnad av vindkraftverk, solparker och så vidare. I princip hela systemet exploderar nu inför den Europeiska kommissionen alltså. Ingen inom EU hade tänkt på gas på grund av rädslan för knapphet på grund av kärnkraftsutfasningen och den ryska dogmatiska kärnkraftsutfasningen, vilket innebär att Tyskland inte kan klara sig utan gas, kol eller brunkol, tycks nu orsaka många perversa effekter alltså. Och ja, det är ju liksom som det är nu och som sagt, det ska göras tydligt. Det är ett folkbildningsprojekt och det här baseras på den inrikespolitiska situationen i USA. Och på något vis så känns det ju, men ingen kan ju missa det här att, jo men Donald Trump höll på det där med Nord Stream, det var ju lite grann sådär och ja, det var alla möjliga varianter där, men som sagt, men tänk om han är som på bilden vi gjorde, den här som Johanna, Rita och jag var med och pratade om och ja, sådär idéerna till då. Mm. Tänk om det är så då, att det sker en samverkan, att det har skett en planering. För det är ju konstigt att det svenska kärnkraftverket går ner samma dag som, ja, man talar om, nej men nu ska vi stänga den här i 3 dagar alltså, eller den här gasledningen. Mm. Det är ju konstigt. Ja, man vet ju inte. Faktiskt, mycket märkligt alltså. Det är ju som det är.
kort sagt. Jaha, gycklarmarknad deluxe, det vill säga den svenska bolånemarknadens konsekvenser har blivit för den globala ekonomin. Och Finansinspektionen ska, som sagt, vi tog det upp förra gången, så granska konsekvenserna av bolånet och amorteringskrav. Och regeringen avser att ge Finansinspektionen uppdrag att utvärdera konsekvenserna. Det gäller alltså att ta bort amorteringarna för att vi ska kunna låna till räntorna då. Med någon form av, så att säga, trovärdighet eller vad man ska kalla det för. Det vill säga, ingen kommer ju, alla kommer låna och ingen kommer tala om att de lånar. Mm. Ja, man vill ju vara rik i alla andras ögon. Ja. Så de blir avundsjuka. Ja, men sådär. Och det här med, vad händer i USA? Det här med FBIs inblandning i USAs val genom att censurera Hunter Biden-storyn där, det har de erkänt alltså. Det där är ju inte så bra. Och som sagt, då, ja, det måste man ju ha vetat, och chansen att man inte dog nytta av den vetskapen och så att säga startade ett kontraspionage inom ramen för kontraspionaget så att säga. Och så lät man de här måla fast så ordentligt. Han fick ju sparken tämligen snabbt, den här Mar-a-Lago-instigatorn där, han som iscensatte det där. Det där gick ju inte så bra till Bolt där. Tim till Bolt. Ja, och som sagt, det där är ju lite speciellt alltså. Det drar ju verkligen ihop sig nu alltså. Men det måste ju ta lite tid. Och vad händer egentligen här när det... Hur blir det här med det svenska valet då? Ja, Stensson har varit på det där och ringt myndigheter. De verkar svårt att hålla isär begreppen. Men det verkar ju tryggt att veta att det är en vanlig sedelräknare som räknar i alla fall då. Och den räknar alltid rätt då. Frågan är vad de... Men det, för det var 5 man kvar då på natten i den här lokalen då. På länsnivå, om jag förstod saken rätt. Och de kan inte göra som i USA alltså. För vi har ju mycket noggranna på våra valsedlar. Vi har ju väldigt noggrant namnteckningar. Och nästan fotostatkopia alltså. På identitetshandlingen och sådär. Alltså det har vi inte när vi har ingenting alltså. Nähä. Så vad är det då som hindrar att de här 5 gökarna på rösträkningen bara byter ut? Jag menar att det stämmer med röstlängderna, det tror väl fan det, de inte var helt hjärndöda. Men de är ju andra sidan kontrollerade av skattemyndigheten som härbärgerar valmyndigheten då, inom ramen för sin egen verksamhet. Det går inte att byta ut dem där bara, för det skulle någon märka då direkt. Och den djupa staten skulle aldrig komma på att det var så att man... Det viktiga av oss som räknar rösterna, eller så att säga. Men ja, man lägger alla de här som ska räknas då, alla kristdemokrater. Eller, visst, det är några tusen kristdemokrater. Tar man bort några tusen också, kanske ersätter dem med något annat gängs. Då blir det ju liksom samma summa i förhållande till röstlängden. Men det skulle man inte komma på att göra här. Nej, för de är anställda på myndigheten här, så det är därför det är därför. Det, och det skulle aldrig... Ja, ni förstår ju själva alltså. Ungefär att man ens tar upp de här dumheterna alltså. Och ja. Det är när senator Chuck Grassley där alltså. Ja. Det finns många smutsiga poliser vid FBI. Och om det inte är alla då rent utav då så sagt. Och ja. Vad ska vi säga? Vad ska vi med det där till? Ja, en sak man ska ha det till i alla fall, det är att de ska göra det de så att säga är ålagda att göra, några stycken i alla fall. Och sen om det är tillräckligt många för att det ska gå att göra det, men man kan väl säga så här, tar man bort den djupa staten lär det finnas en rätt så mycket mindre grogrund för den här typen av verksamhet. Så kan man ju säga. Men nu är så att säga syftet med hela verksamheten förfelat. Och då blir det lite tokigt. Det måste vara liksom clean cut här nu. Och sen kan man diskutera. CIA ger inte jag 5 öre för, och inte för svenska underrättelsetjänsten eller säkerhetspolisen heller, som faktiskt inte har sagt en bokstav om det här.
trots att de rimligtvis måste ha fattat en hel del utifrån de underlag de faktiskt har. Jag menar, det är ju helt sanslöst alltså. Det är helt sanslöst. Och är de så efterblivna så de inte förstår systemens funktion i stort, med vilka innebörder och konsekvenser det för med sig för människor. Ja men då är de ju jättelämpliga naturligtvis. Eller också är de inte så lämpliga. Och man kan ju undra liksom så här, det här lite grann, det här med valkompasser och såna här grejer alltså. Och ja, det finns officiella opinionsundersökningar från Demoskop, Sifo, SCB, Novus och sådär. Och jag skrev ju en gång om det här på TV4 då, för länge sedan. Så när de inbillade sig att jag kunde bli snäll igen. Men det kunde jag inte. Mm. Och så finns det då valkompasser och de här grejerna. Och ja, jag vet inte. Det här med valpåverkan. Det där är konstigt alltså. Har det där blivit någon glidning det där på något vis? Det får man fundera lite på nu skulle jag säga. Det är nog rätt så viktigt faktiskt. Och som sagt, Mikhail Gorbachev är död och Schwarzenegger missar inte tillfället. Ja, vad var egentligen det här med Gorbachev? Han avslutade kalla kriget, fick det bli till eftermäle då. Så där. Och det gick ju inte då när Sovjetryssland då blev ingenting, utan då blev det läge för då istället ja, Bill Browder och ja, jag trodde det Paska dök upp då riktigt än, men i alla fall så ja, Abramovic dök upp tidigt också, och sen så Mikhail Chodorkovsky där. Ja. Men de gjorde bara bra saker allihopa, för mest Chodorkovsky, han gjorde jättebra saker. Ja. Som sagt, det kommunistiska hotet, ja. Som sagt, ja. Och ja, vad ska vi säga? I någon mening så måste vi väl hemåt igen här då. Vi tar väl en sväng till Calcutta och konstaterar att engelska skolans valuppmaning till föräldrar kritiseras nu. Och rektorn hävdar att han har rätt att uttrycka sin åsikt där han lägger sig i politiken där. Och ja, det är väl tjusigt. Eller är det inte det? Det är nog rätt många som anar vad det här håller på att ta vägen. Och det där är ju liksom riktigt närmast imbecilt gjort alltså. Men ändå gör han det. Jag vet inte, hur kommer det där sig? Hur kommer det där sig egentligen? Ja, det kan man fan fråga sig. Det behöver man inte fråga sig naturligtvis. Och det skakar i Kiruna. Det skakar. Sverige skakar i sina grundvalar. Nu. Det sägs att ja, polismyndigheten och en åklagarkammare har vidgått att Estonia-utredningen ligger under abolition. Ja, det vore ju förärligt tänka sig. Ja, för skrev inte tidningarna ett tag att det kommer inte fällas några ministrar och sådana inblandade där. Nej. Ja. Det verkar väl riktigt dumt alltså. Men som sagt, det här med det där med rättsväsendet, det handlar om det svenska rättsväsendet. Varför sa Robert O'Brien så? Jag vet inte faktiskt, det är lite speciellt alltså. Och som sagt, man måste nog säga så här, när Bruce Elinelli i år har varit på resa med den här Timothy Ball till FBI-killen, alltså till Tjeckien 2016, då får man nog säga att det har nog varit en del planering. Och det är inte riktigt så banalt som man kan tänka sig från den djupa statens sida heller. De var lite mer komplicerade, ska vi ge dem alltså. Men å andra sidan så, vi har inte riktigt samma informationsunderlag som underrättelsetjänsterna har, alltså det har vi inte.
Å andra sidan kanske vi har lite bättre bredd då. I någon mening. Sådär. Mm. Jaha. Och ja, Antifa. De där har ju varit geofensade i en evighet alltså. Är det fler som har varit geofensade? Det var ju en avlyssning på svenska politiker. Och de tog de första dagen alltså, måste de ha gjort. Inte, kom inte på först senare och att det var någonting som hade pågått väldigt länge. Och man talar ju om, man hade klart för sig hur länge och allting sådär också. När man såg det så fick man inte klart för sig att fan liksom. Det fick man inte då. Nej, jag vet inte alltså. Mm. Antifa har nu börjat dyka upp beväpnade alltså. Mm. Ja, i USA på Pride-grejer. Mm. Jag undrar om det handlar om att kartlägga, klargöra, dokumentera. Mm. Det blir inte jättelätt att motivera folk att göra dumheter om de vet att de har lyssnat bra länge. Nej. Man behöver ju liksom inte förvänta sig något annat än rätt så dryga påföljder då. Nej, så är det också. Så kan man ju säga också. Men med det sagt så är det inte meningen att vi ska koppla av i det här nu. Det är det absolut inte. Nu måste vi höja tempot. Alltså den så att säga, interna lättjan i den svenska befolkningen, den är så att säga, lätt underskattad. Så kan man ju uttrycka saken. Och det är viktigt att komma ihåg det här och nu alltså. Jaha, ja, som sagt, Mikhail Gorbachev är död och så att säga, han var arg på Putin alltså. Och Putin, han är ond, kall, hatar delfiner och torterar ekorrar. Och jag är osäker på om det inte är kattungar han torterar mest alltså. Ja, sådär. Och ja, det kan man ju säga är som det är alltså. Och ja, vi har väl mycket speciella tider framför oss alltså. Och som sagt, Ringhals 4 är ur drift då alltså. Ja, vad så kan man säga om det egentligen, som sagt. Och ja, i alla fall, det här med Gorbachev liksom. Han skulle ju ha mött Palme våren 86 alltså. Och diskuterade då kärnvapenfri zon i Europa. Mm, systemet var skuldmätande, han och kreditavregleringen där i november 85. Den ville inte Palme ta ställning till, för han förstod ingenting av det där. Påstår då Kjell-Olof Feldt. Mm. Till exempel Ingvar Carlsson. Ja, jag vet inte. Ja. Som sagt, alltså, tänk om Gorbachev. Ja, var för svag. Mm. Han kom ju upp uppenbarligen på den fina idén att släppa in en massa oligarker, det gjorde han ju. Mm. Med konsekvensen av det då. Ja. Mm. Så stark kan han inte ha varit. I alla fall inte för ryskt vidkommande. Nej. Men för oligarkintressernas vidkommande så var han säkert jättestark. Mm. Så var det ju. Det blev ju som det blev ändå trots allt. Ja. Och det var väl kanske ingen förbättring då, man uttrycker det. Kriminaliteten, ja, så att säga, blomstrar väl, skulle man väl kunna säga. Och folk i gemen hade det väl så där helt enkelt. Mm. Men å andra sidan ska man väl ge honom det att han i vårt fall i de äldre generationerna skapade en viss saknad av vad som tidigare hade varit. Även om det var korrumperat så var det ändå lite mer dolt korrumperat än vad det blev sedermera. Ja. Och som sagt, 91 år alltså. Och ja, det är som bäst sanning hela tiden alltså.
Och brända politiker luktar illa, som Hermansson skriver. Det är bara så alltså. Det är ingen diskussion alltså. Och ja, det här med att klimatrörelsen och så vidare. Mm. Ja. Man tar i så man spricker från Aftonbladets sida i det här. Och det är desperation, desperation och desperation. Och ännu mer desperation. Det är inget annat nog räknat. Fantastiskt alltså. Ja, man kan ha fel alltså. Men det är en lång lista med personer som ägnar sig åt köpt vetenskap för att gynna egennyttiga globala företag. Som är de största miljöbovarna alltså. Det kan man ju faktiskt säga. Och det är ju inte en siffra fel i det då. Och det är väl lite trevligt helt enkelt. Ja. Mm. Och konstatera att nu finns det tillräckligt. Det här kommer inte att gå över. Det kan bara ta ja, en viss tid eller en lite längre tid. Och beroende på hur mycket tid och energi, tid och energi vi lyckas stoppa i det här. För att nå en tillräcklig verkningsgrad på insatsen. Ja, det är ju bara så. Och ja, det moderna samhället är ju vad det är. Och vi har ett energiberoende som är vad det är. Och som sagt, Google betalar sina licenser till Ericsson under tillsyn av amerikanska justitiedepartementet. Mm. Ja. Det är ju konstigt alltså. Och Trumps kanal Truth Social säger att Google tolererar överträdelser av appbutiker av konkurrenter eftersom godkännandet drar ut på tiden. Ja. Och Trump Media Technology Group försöker dämpa fejden med Google över den senare vägran att godkänna Truth Social-appen i sin nuvarande form knappt två månader före mellanårsvalet. Ja, vad ska vi säga egentligen? Vad kan det bli av det här egentligen? Som sagt, techjättarna i sin nuvarande form av tappning, de är vad de är. Men. Så är det ju. Sen är det också så här att anledningen till att kliva över på Truth Social. Det är lite grann, man får tänka lite grann som det här med om man ska värva nya spelare till ishockeylaget. Det är en bra grej. Alltså det är ju svårt att värva sådana i det egna omklädningsrummet faktiskt. Det är bara så. Var förs informationskriget? Ja, där det finns människor som ska övertygas. Eller upplysas. Mm. Övertyga, det får de göra sig själva liksom. Mm. Genom egen eftertanke. Men upplysas i alla fall. Och det här med och ja. Som sagt. Vi måste bredda. Och där står vi nu. Ja. Och vad kommer det att bli av det då tror? Mm. Han har ett förvärvsbolag också. Ja. Kanske det skulle vara. Globalt. Globala plattformar, ungefär som Facebook kanske sådär och YouTube och sådär, men lite annorlunda kanske sådär då. Mm. Vi får väl se vad det blir. Ja, och som sagt, det amerikanska valet är vad det är i den meningen alltså. Och försvaret väljer att dra ut på de här vindkraftsbeskeden. Mm. Man kan inte spela hur dumma som helst alltså. Och någon form av försvar eller försvarsmakt måste vi ha alltså. Någonting som har med så att säga spelar en roll i totalförsvarsdelen. Det måste finnas insatsförband alltså. Mm. Och ja. Det är en bra grej alltså. Mm. Men det här att ha ett försvar som är dimensionerat och ställt i förhållande till en fiende som faktiskt inte existerar i någon som helst egentlig mening. Det verkar lite konstigt alltså. Inte bara så jävla lite heller. Det är liksom, ja, det är riktigt amatörmässigt alltså. Det måste man ju säga. Och det går ju liksom, och det här säger säkerhetspolisen om. Säkerhetspolisen liksom, det är en politiskt tillsatt chef liksom, bara det liksom. Och ja, ÖB då med Pride-Micke liksom. Och
Musthoppan liksom. Som tycker mito, alltså. Ja, det är ju vad det är verkligen alltså. Och det är naturligtvis så att det är gjort för att skapa en övertydlighet i det här. Mm. Ja, ja. Det där är ju lite speciellt alltså. Telia kan förlora flera tv-kanaler, förhandlingar pågår. Det är precis som att det håller på att torna upp sig alltså. Mörka moln mot himlen alltså. Det är som en Gandalf med på balkongen där med hobbiten. Mm. Det är konstigt, konstigt som fan är det ju. Och ja, man tycker då i alla fall att en Kina-expert säger att vi skulle ha varit oroliga för länge sedan. Alltså, men nu står vi inför fullbordat faktum eller fait accompli alltså. Och det där är ju lite som det är. Alltså, kan det vara så att det ligger en långsiktig planering och det bara blev så att kineserna bara tur? Ja, och den här manövern nu med att sälja rysk gas till Europa för dubbla påslag liksom. Vad är det för fasoner? Men om man, och sen stänger de ner då Nord Stream 1 också, blir det ännu dyrare. Ja, och samtidigt går Barsebäck ner. Men det är inte klokt liksom. Ja. Och den här 70%-regeln. Ja, det är ju konstigt alltså. Tänk, varför inte folk protestera mot det för? Nej, de har ju inte det alltså. Nej. Mm. Ja. Mm. Ja, som sagt alltså. Och vi får väl se vilket som tar vid först här nu. Och allt fler svenska företag fimpar Kina alltså. Ja, de verkar liksom inte vilja finnas kvar där. Nej, konstigt alltså. Vad kan de ana någonting här? Mm. Men det är inte koordinerat mellan Ryssland och Kina där. Och inte med USA heller faktiskt. Ja, det är ju konstigt alltså. Mm. Och ja, vad ska vi säga alltså? Pisseskalle han har i alla fall gjort ett tisdagsmys då enligt Stensö. Och det kan ju vara så alltså. Han har ju sånt påbrå då. Från den tiden helt enkelt. Och ja, så är det. Och ja, det där med Mar-a-Lago och Trump. Det kommer ju igen alltså i det här. Och sen har vi Durham samtidigt. Mm. Det är otroligt många saker som står liksom helt så här då. Och ja, vi har ett framtid att se fram emot som, ja, den saknar motstycke helt enkelt. Mm. Och det är nödvändigt. Det är nödvändigt. Och det kommer att bli jättebra med tiden. Så är det också. Och ja, vad ska vi säga det här med herr Underlivsporslin hos Dileva? Alltså herr Underlivsporslin är ett totalt haveri som förväntat. Det var ju något år sedan där. Mm. Som sagt, det är märkligt draghjälp sådär. Men ja, vi får väl som sagt ta det för vad det är alltså. Mm. Ja. Och vad ska vi säga? Många är ju liksom mycket vilsna i så att säga sin tillvaro nu. Alltså det är verkligen så alltså. Och ja, det här med klimatmål och såna här grejer, det blir ju liksom bara fånigt alltså. Det kan man konstatera också. Det är, ja, det blir jättefånigt. Och det är nästan som man undrar egentligen alltså. Det måste liksom, måste det vara så här? Ja, det måste det alltså. Det är bara så. Det går inte annars alltså. Mm. Det är mycket speciellt alltså. Det måste man säga. Och ja, Indien förhandlar till exempel om tvisten med Falklands och Malvinasöarna med suveränitet mellan Argentina och England till förmån för då, ja, Falklands och Malvinasöarnas suveränitet alltså. Mm. Ja, det där är ju konstigt. Alltså, det kommer på en gång nu också. Och Ericsson och Nokia lämnar Tyskland det här året. Eller Ryssland det här året.
Mm, vad tur han gjorde så stora beställningar alltså. Mm. Undrar om de tänker lämna Kina eller om de åker ut kanske. Mm. Ja, de är intresserade av att investera i Sverige i alla fall. Ja, ja, ja. Så kan det ju vara alltså. Och Google har som sagt inte godkänt Truth Social alltså. Det är ju, konstigt alltså. Policy violations då alltså. Mm. Ja, det är konstigt det där. Hur det kan bli. Det kommer på en och samma gång alltså. Det är lite udda, får man säga. Ja, och FBI har lagt sig i det här valet. Alltså påverkat det. Mm. Nu verkar det inte kunna hållas borta särskilt lång tid till. Det verkar liksom ligga på hårt här nu. Hårt, helt enkelt. Så vi får väl se vad det blir av det där alltså. Mm. Jaha. Det var tydligen så att Grönlandsisen hade ökat lite grann där. Ja, det är konstigt. I det här uppvärmningsklimatet. Ja, det här är svårt för många att förstå helt enkelt. Och ja, Elon Musk, han håller på med det här med Twitter. Hur går det för Twitter? Hur går det för Facebook? Det där med bottarna, kommer det där bli bra eller? Nej, det kommer det inte att bli. Det kommer det inte att bli det. Nej. Och den delen av det moderna kriget, den är inte obetydlig. Nej. Det är väl ingen som bryr sig om vad man säger på Rapport idag alltså. Och sen har vi ju en annan grej, konstig pryl här nu. Alltså, tullanställda i uppror mot toppchef. Och det här är ju mycket speciellt alltså. Och det här är inte direkt buskablygt om vi säger som så alltså. Och det här med ledarskapsutveckling, det kan ju verkligen ha sina sidor alltså. Och ja, så är det ju. Och vi kan faktiskt i analogi eller i anledning av det här med den här tillställningen på Tullverket som just nu råder då, så kan vi nog på något vis känna hur det ligger liksom en är av vad som kommer framgent. Alltså vi vill nog påstå att det har med Riksåklagarämbetet att göra alltså. Och där kan man säga så här att det svenska rättsväsendet utan ett riksåklagarämbete, det är väl lite sådär. Jag har ju varit på det där lite om Petra Lund. Det är här det är av den anledningen alltså så. Mm. Så. Mm. De här åklagarkammarna egentligen, hur många finns det egentligen? Finns det fler åklagare som sitter på något vis? Alltså, som har säkerhetspolisen någonting med det att göra kanske? Mm. Det är märkligt det där. Ja. Men om man tänker sig så här på något vis då. Att åklagerit som sådant blir liksom lamslaget. Ja. Och att det finns sån röta i åklagerit så att det. Men vi har lämnat öppet för att vi hoppas ju naturligtvis att Petra Lund gör det hon ska göra. Alla ska ju faktiskt få chansen att välja alltså så. Och det har väl den här nya ja, GD:n då på Tullverket och Charlotte Svensson alltså. Tullens högsta chef Charlotte Svensson tvingades under måndagen till krismöte med personalen. Bakgrunden är en rasande attack från 23 gruppchefer på ledningen som anklagas för att prioritera. För att inte prioritera jakten på bland annat narkotika, vapen och alkohol. Huvudmottavlan för kritiken är Charlotte Svensson. Jag upplever att kritiken är blivitvis saklig och osaklig mot mig som person, säger hon. Kritiken kommer från tullanställda och den kommer vid sämsta tänkbara tidpunkt för regeringen mitt i valrörelsen. Det är i ett internt brev på Tullverkets intranät som samtliga 23 gruppchefer inom kontrollavdelningen i södra Sverige riktar hård kritik mot myndighetens nya organisation från 2020 och högsta ledningen med generaldirektören Charlotte Svensson. De kritiska cheferna bakom brevet har nyckelfunktioner i jakten på att avslöja smuggling in i Sverige via södra delen av landet. Kritiken är mycket hård. Hon anklagas för att ha ett extremt behov för detaljstyrning. Ja, total brist på att förankra besluten hos medarbetarna.
Generaldirektörens ledarskap slår split i organisationen och skapar oreda. Medarbetarna är livrädda. Expressen har tagit del av brevet i sin helhet. Tonen är mycket hård mot ledningen från de 23 gruppcheferna. Från brevet. Generaltulldirektörens ledarskap skiljer sig diametralt från en ledarskapskris som alla vi i tulltjänstemän fostrats i. Ett coachande ledarskap implementeras överhuvudtaget inte från generaltulldirektörens sida, vilket också lett till den totala låsningen ute i verkligheten. Detaljstyrningen gör att alla medarbetare är livrädda för att begå minsta misstag och därmed låser de sig själva vid arbete ute på linjen. Kritikerna anklagar ledningen för att inte prioritera personalens jakt på smuggling av bland annat narkotika och vapen. Vi upplever att generaltulldirektören har genuint ointresse för sin personal och vi tvivlar starkt på hennes lojalitet mot medarbetarna och Sverige. Ja, hur var det där nu egentligen? Med den här hon, tantan där som var hon på, ja, som hela personalen var så arg på där. Och var Ekobrottsmyndigheten, va? Mm. Ja, som aldrig tog någon. Ja. Mm. Ja, det, man får ju lite känslan av att det är det samma liksom på något vis här. Har liksom, är det personalen som är dålig och eller är det hon som är dålig här? Mm. Ja, det vet man ju inte alltså. Men tvivlar starkt på hennes lojalitet mot Sverige. Det låter väl rätt graverande, gör det inte det? Det tycker jag. Faktiskt. Kritikerna inom Tullverket hävdar att ledningen på myndigheten inte prioriterar brottsbekämpningar. Låter inte det allvarligt? Mm. Och de har ju dessutom haft en ledarskapsutvecklare där alldeles nyligen. Eller ja, inte så jävla nyligen. Men. Mm. Mm. Hur blev det där egentligen? Mm. Hur är det på Riksåklagarämbetet, tror jag? Finns det inte en enda korrumperad åklagare? De sista korrumperade, de försvann när man la ner Hannes tingsrätt. Nej, det tror jag inte riktigt på. Det tror jag inte. Det finns säkert några stycken bra också, men som sagt, vi befinner oss där vi befinner oss alltså. Ja, brevet avslutas med vi gruppchefer upplever att Tullverkets nuvarande utveckling är en stor fara för Sverige. Ja, det beror väl på om man menar Sverige som land med befolkning eller om man menar den djupa staten i Sverige. Det beror ju lite på där, va? Vid uppenbarligen finns det två falanger här som tycker olika saker. Ja. Som sagt, det kan vara det ena eller det kan vara det andra. Mm. Och det här måste ju åtgärdas. Tänk om man har kartlagt det här. Mm. Man kanske har gjort sådana här typ chefsbytesmötes operationer och kanske. Kan det vara en grej i det här? Man kan ju inte säga att det handlar om det svenska rättssystemet utan någon aning om vad som ingår i det svenska rättssystemet. Det verkar ju inte så trovärdigt. Nej, man vet ju inte. Ja. Charlotte Svensson har en lång karriär i regeringskansliet, lustigt nog alltså. Det är inte så smickrande. Hon är utsågs till chef för Tullverket 2017 och har en tung meritlista inom statsapparaten. Hon jobbat nära flera S-märkta ministrar. Hon har varit statssekreterare hos finansminister Magdalena Andersson med ansvar för skatt- och tullfrågor. Svensson har även ett förflutet som planeringschef hos tidigare statsminister Göran Persson. Det kan man väl säga inte nödvändigtvis vara någon större meritering alltså.
Sommaren 2016 utsågs hon till statssekreterare hos dåvarande inrikesministern Anders Ygeman, där en av hennes arbetsuppgifter var att leda regeringskansliets krishantering och krisberedskap. Nu befinner sig Charlotte Svensson mitt uppe i sin egen kris. Och under måndagen reste hon till Malmö för att möta sina kritiker. Vi har haft en jättebra diskussion och det finns en frustration. Jag tolkar det som att man har skrivit en hel del av det här i affekt, men det är jätteviktigt för mig att fånga upp och få en tydligare bild av de problem som medarbetarna upplever, säger hon. Charlotte Svensson menar att en del av kritiken är bottnad i att en omorganisation som genomfördes ännu inte har satt sig fullt ut då, och att den interna kommunikationen måste bli bättre. Hon anser att kritikerna också har fel när de hävdar att brottsbekämpningen inte är prioriterad, samtidigt har hon förståelse för personalens frustration. Kontrollarbetet är ett av våra kärnuppdrag i Tullverket. Mitt viktigaste mål är att vi ska kunna göra fler kontroller på flera platser under flera dygnets timmar. Ligger det något i kritiken som riktas mot dig? Nej, jag upplever då att kritiken är bitvis osaklig mot mig som person. Alltså, det där är ju, ja, får man bedöma om man tycker det där är, men det ser väl inte så ljust ut kanske, nej. Eller så någon initierade frågorna sa, det är väldigt lätt att överskatta ambitionsnivån hos Tullverkets underrättelsetjänst alltså. Ja, det kan man ju kanske tänka sig, ja. Som sagt alltså, ja, generaltulldirektör alltså, ja. Det ser mörkt ut på andra håll också, till exempel från ambassaden i amerikanska ambassaden i Bagdad i sin roll som livmoder för terrorismen i Mellanöstern. Den här green zone där pågår full kalabalik då, i alla fall om man kan tolka, som man kan tolka då, utländska medier har lite grann varit svenska, i sydsvenskan och sådär, men inte någonting alls i stort alltså. Det innebär att det är den djupa staten som håller på att åka ur nu alltså. Hade inte vi någon snubbe som var någon form av försvarsminister där som var svensk medborgare då? Ja, en passant. Ja, men så kan det ju bli bara sådär. Ja, det är speciellt alltså, och så det bara räcker alltså. Och det är liksom, det är inte snack om det här är planerat eller inte. Man får ju vara rätt så motsträvig ifall man ska liksom hålla fast vid att det inte är det nu. Det är bara så. Och USA lämnar kritik då för att det är för nära band mellan Wallenberg och SAS nu alltså. Och möjligen kan det ju vara så att man kommer fram till att det är från justitiedepartementets sida kommer fram till att det är samma familjen Wallenberg alltså som man har att göra med när det gäller den här med Ericsson alltså. Jag vet inte. Och det skulle inte, säkert inte förvåna om de var inblandade i de här energifrågorna också. Med ABB alltså, styrningen där, kraftförsörjningen. På något vis. Kan det vara så? Ja, man vet ju aldrig helt enkelt. Det är ju konstigt alltså. Ja. Och ja. Kan det då liksom komma fram att det är så här då tror. Ja, det verkar ju redan vara framme, så vad ska hända sen liksom? Och amerikanska justitiedepartementet anser inte att SCB bör fortsätta som rådgivare till SAS alltså. Ja. Myndigheten ser problem med storbankens styrelseordförande Marcus Wallenberg koppling till flygbolaget, rapporterar E24. Och SAS genomgår just nu en rättslig process i USA där bolaget ansökte om rekonstruktion genom ett så kallat Chapter 11-förfarande. Konstigt alltså, det var så klumpigt alltså att de gjorde sådär alltså. Ja. Och det var ingen geofencing inblandad heller då förstås. För att kort lägga. Nej, det var det väl inte då. Som sagt, det blir vad det blir och ingenting annat alltså. Och ja, hur man försöker kratta manegen för att det inte alls ska bli så, det är väl som det är också så här. Och Ann Linde är på möte i EUs utrikesministrar i Prag, informellt möte. Och man ska diskutera EUs relationer till länderna i Afrika och unionens fortsatta eniga och kraftfulla svar på Rysslands aggression mot Ukraina.
Ja. Samtidigt. Ja. Det är väl trevligt kanske. Får man väl säga ändå alltså. Ja. Och ja. Jimpa Simpa, han vill slänga ut ja, 20 miljarder till rättsväsendet. Han säger inte ett ord om att vi har problem med hela rättsväsendet som Robert O'Brien säger. Han ser inte de där grejerna av någon anledning. Nej. Men vad exakt är det? Då tänkte han sig en massa poliser då med ännu tjockare pannbängare. Jag vet inte. Det löser nog väldigt mycket, tror jag. Jättebra alltså. Jaha. Och som sagt, amorteringskravet ska ses över. Vad kan gå fel möjligtvis alltså? Och att den här Tim Tebowalt, alltså anti-Trump-aktivisten och FBI-specialagenten som öppnade Trump-utredningen. Ja, han fick sparken alltså. Mm. Ja, med kopplingar till Clinton och Obamas. Vad är det som händer egentligen? Mm. Det är en hel del det som händer, skulle man väl kunna säga. Alltså. Och som sagt, och Kina brukar konstgjort regn i kampen mot torkarna. Så alltså, slår upp stor artikel i Dagens Industri. Mm. Vad konstigt. Ja. Det är ju väldigt, väldigt märkligt alltså. Mm. Och man erkänner från amerikanska justitiedepartementet att man har tagit sådana här advokatklienthandlingar som man inte har rätt att läsa. De är klassificerade då. Det blir ju inte så bra det här alltså. Det blir ju inte så bra det här. Jag vet inte om det går att spänna bågen så mycket jävla hårdare. Nu måste det nog... börja lätta lite på trycket här alltså. Iran stänger gränserna med Irak, det är alltså rörigt i gröna zonen där, och som sagt, det är vad det är, och ja, det blir absolut vad det ska bli också i det här. Och ja, blir det någon valfusk då här hemma? Ja, vi vet ju inte det, det gör vi ju inte. Blir det något val? Det vet vi inte heller. Mm. Som sagt, det finns olika sätt att se på. Vi ska väl komma in på det lite mer vad det lider här nu när vi närmar oss valet och diskutera lite grann i de termerna alltså. Och SCB spår ett boprisfall på 15-20% i Dagens Juridik. Det kan ju vara värt att notera. Och Finlands nya kärnkraftverk strular igen och når elproduktion av en händelse just nu alltså. Mm. Eller hur? Det är ju skitbra faktiskt. Det får man nog säga. Och ja, så där var räddning på en Grisslehamnsfärja alltså. Mm. För, eller ja, 25/5/22, en övning där alltså. Och så hände den här. Då. Hur är det med de där rutterna egentligen? Hur navigerar? Mm. Och Estonia-utredningen under abolition. Mm. Upper hålen på Estonia kommer och så vidare, har vi sagt massor med gånger. Mm. Ja, vi får ju faktiskt rätt ofta rätt, eller vi har inte fått fel någon gång. Hittills i alla fall. Mm. Så det är ju lite speciellt alltså. Ja, det är mycket som händer och mycket som står på spel. Och USAs artilleri... lager, artillerigranatlager är obekvämt lågt alltså efter Ukraina hjälpen alltså. Mm, därmed tycks vara redan nedrustningsfasonerna det här helt enkelt. Just det, var det konstigt alltså. Mm. Donald Trump, han begär omval eller sådär. Omgående. Men det menar han ju inte naturligtvis, det säger han bara. Mm. Han vet mycket väl att det inte behövs något omval om de ett tillräckligt antal elektorer inte blir godkända, så att säga, är ogiltiga. Det räcker. Mm. Behöver inte göra någon omval då.
Och då är så att säga valet kontaminerat. Och då blir det ett val där varje delstat har en representant. Och som av en jävla händelse så kommer det där gå dit det ska i så fall. Ja, och det vore väl en, vad ska vi kalla för, rätt så smakfull lösning skulle jag säga. Sådär. Men som sagt, han lär ju inte kliva på i brårasket heller, för då får han ett problem om man kliver på det här. Han måste vänta till januari i den delen. Han har det å andra sidan att hantera. Sådär, och det får man väl, ja, tänka lite på att i den delen då, sådär. Och ja, för, alltså, det är helt otroligt alltså, men nu börjar folk upptäcka tydligen alltså att det rasade tre hus i 9/11. Det låter lite konstigt faktiskt. Ja, det måste de ha hajat tidigare. Alltså. Och det här med Lindsey Graham förutser att det blir våld på gatorna om Trump blir åtalad. Ja. Då kommer Antifa försöka ställa till det som magagubbar. Då kommer det bli Antifa mot Antifa fast några utklädda till magagubbar. Ja. Men då så var det ju det där med geofencingen alltså. Det är nog så att det är handlagt. Det är hanterat redan. Det gäller bara att få fram det helt enkelt. Tvinga ut dem att göra det där. Som kommer att leda till att de kommer att få vidkännas rättsliga påföljder. Det är bara så helt enkelt. Ja, det är en trevlig tillvaro när Hillary Clinton stöttar Sanna Marin med dansbild alltså. Det måste man ju säga alltså. Det är fantastiska tider helt enkelt. Och Vicky Chakraborty gick ur tiden. Ja, Vicky hade ju lite med hotell att göra och såna här grejer och så. De var nog inte helt avlyssningssäkra de där hotellen i alla delar. Nej, det var inte. Det är nog inte storstalens heller kanske. Nej, kanske de inte är, nej. Men han har ju andra sidan bolag ihop med Wallenberg, så det gör ju ingenting. Han får ju billig avlyssningsutrustning i alla fall. Och sådär, så. Och de två är ju bolag ihop med Wimal också. Så det var ju så de också. Ja. Men det där är lite speciellt alltså. De är säkert glada för varandra just nu i det här tillfället. Det känns som att de har anledning att vara det. Faktiskt. Och med det, kära vänner, så får vi väl säga att piglördan går till sin ände. Åtminstone ur perspektivet av myset. Och som sagt, det är en otrolig mängd information nu. Och man får försöka hålla det här så att sekvenserna blir så korta att det går att överblicka hela tiden. Och nu, därför blir det ju liksom ofta nu att vi snurrar ju så här. Och kommer in på det gamla och kör om igen. För det måste fästa alltså. Och det här är inte särskilt komplicerat. Alltså man kan, det moderna krigets beståndsdelar, det kan ni nu. Alltså. Ni förstår det här med monetärmekaniken och vilken roll den spelar för ekonomin. Och den utveckling vi ser framför oss idag politiskt. Som är gjord för att dölja vad det här är för något, någonting i botten. Alltså rent mekaniskt, funktionsmässigt. Och ja, som sagt, det största tack för att ni gör det ni gör. Ni är fantastiska, verkligen. Och jag ser verkligen fram emot vad som nu kommer. Och jag tycker det är jättetrevligt att, och roligt och fantastiskt på alla sätt och vis att få göra det här tillsammans med er. Och med det så vill jag önska er en trevlig piglördagskväll då. Kan det vara något? Ja, trevlig kväll.